Får vi se, hon är testad förut. Får vi se hur det går idag. Och så får du hälsa på Magnus. Yes. Fyra år var hon, va? Någon måste få det vara på kärlek. Ja, precis. Det är hon. Ja. Det heter ett rakos i onödan. Ja. Det är inte min värdighet. Det var löjligt. Det var löjligt. Så, okej. Det kan gå lite längre fram då. Oj! Ja, där är rökluggen. Men vi fick en backslick. Jag hörs så skit på sig. Rätt kul att se vuxen. Ja, vi har sett så många unga. Ja, precis. När vi ser så många unga. Det beror nog på vilken du frågar. Ta i bara. Nej, det gör vi inte. Det kunde vi. Ingen latron. Jag kommer ihåg hon var. Hon var, alltså det är mycket motorer och närfast. Så du kan gott dra. Om inte något katastrofalt har hänt. Nej. Men det är inte hänt hört. Nej. Nej. Det släpper jag. Och så får man inget utslag. Ibland gör vi så här när det är då erfarna hundar, så provar vi bara direkt. Men det var ju Ingelas fel nu att vi låg egentligen. Jag hade det på förslag också.
går jag här, ni står still. Hon frågade här om hundarna kommer ihåg det om att de har testat sig någon förut. Tydligen inte, säger man ändå. Yeah.
Du kan ta av dig lite där. Ja, vad bra. Då kan du gå fram. Men nu står du, sätt dig inte ner. Nej. Du behöver inte rulla i gräset. Satt koppel på och så satt han där. Inte ett där. Eller en bit i trång där. Vad skulle jag göra? Satt ner henne bara. Precis. Så. Sikt. Och den kan vi gå fram till Ulrika för när hon sitter kvar där. Och så kan vi plocka upp. Nej. Sätt, sätt. Ja, ja. Ska jag börja kolla? Du ska ju gå till om sen. Jag ska låta det här, för det här ska jag ha. Det ska du. Ja, just. Det
sidan. Kan du sätta henne igen va? Nej. Sitt. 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 Och så säger inget. Och så lägger du ner den där borta bara. Sitt. Maggie här. Låt bli den. Där. Maggie. Jobb du gör. Ja. Ja. Mm. Precis genomsvett. På backa alltså. Mm. Nu kunde vi ju testa om det röket på den. Ja. Men hon bara, och du stod kvar och hon flyttade sig. Det var ju skönt att se. Ja. Mm. Mm. Så. Lilla monster Maggie. Hon tröttnar. På vår tror jag har ju varit jätteengagerad. Och så vänder du och kommer det åt. Sen tycker jag det är en fantastisk hund alltså. Ja, det är det. Alltså, som man tycker som hund så är det ju sånt här. Jo men det är hon ju, sen tycker jag ju det, alltså just att, hon, att jag känner att hon kanske är lite för tuff för mig. Eller liksom den biten tycker jag är lite... Det går ju vad som helst men... Mm. Det skulle gå jag skulle kunna göra... Mm. Ja. Det finns ju resurser för allt hos henne. Mm. Är det så Maggie? Man ska bara...